Sebastian Eriksson i den här löpduellen mot Kalcic. Går inkastet. Kan kasta snabbt mot Gustav Engvall. Kasta långt istället. Och han har klivit av. Här kom den där smällen. Kollisionen. Ja, han trampar säkert fel i kollisionen med Sebastian Eriksson. Om det är knäet som han tar sig för. Jag känner väl direkt om det är förespelet.